Personalneddragningar och rekonstruktion väntar för Metro. Det är såklart efter en publicering som Expressen har gjort. Det här betyder alltså att läget för Metro nu ser allvarligare ut än vad journalister kunde rapportera om i förra veckan. Då är det såklart att tidningens hyresvärd, pensionsförsäkringsbolaget Alecta, har stämt tidningen på 2,4 miljoner kronor i utebliven hyra. Sedan tidigare ligger också tidningen i en tvist med SL om betalningen för distributionen av Metro i Stockholms kollektivtrafik. De har skatteskulder på 9 miljoner kronor och nu står det alltså klart att den tryckta tidningen tvingas gå ner i utgivning och nedskärningar väntar bland de 120 anställda. Redan i veckan ska vd Kristen Ager Hansen vända sig till tingsrätten för att begära företagsrekonstruktion. Det finns också frilansare som väntar på pengar. Journalistklubbens ordförande Åsa Larsson har mejlat ett uttalande till journalisten. Där berättar hon att de anställda på Metro inte har fått lön idag och att medarbetarna är mycket besvikna och arga. Vi kräver att arbetsgivaren genast betalar ut lönen och har meddelat ledningen att det här är helt oacceptabelt, skriver Åsa Larsson. Journalistförbundets ordförande Ulrika Hyllert har möte med redaktionen på plats i eftermiddag. Jag tycker att det är väldigt problematiskt att ledningen agerar så utan respekt för personalen. Personalen har ju i första hand fått läsa om situationen i tidningen. Och så hanterar man inte en arbetsplats. Det är djupt problematiskt. Vi hoppas att arbetsgivaren nu tar ansvar och skaffar fram pengar under dagen eller de närmsta dagarna till personalen. De behöver ju ta ansvar för det som de är skyldiga medarbetarna. Tror du man kommer kunna rädda det här? Ja, det beror på hur man menar rädda. Jag hoppas att ledningen kommer att visa respekt mot personalen och mot journalistiken och mot tidningen. Men hur det går, jag vet inte. Vi vet också att det finns en del frilansare som inte har fått betalt. Ja, vad vet du om det och vad har ni för råd och hur kan ni hjälpa dem? Ja, vårt råd till frilansare är ju att om man ska sälja någonting till Metro så behöver man göra det med förskottsbetalning. Om man redan har sålt något och inte fått betalt så uppmanar vi våra medlemmar att höra av sig till förhandlingsjouren så kan vi hjälpa till att driva in de fordringarna som de har. Metros hårt pressade vd Kristen Ager Hansen befinner sig i London men går med på att göra en telefonintervju. Till journalisten uppger han att förhoppningen fortfarande är att få till ett bärkraftigt bolag efter en rekonstruktion. Han ser inte skulderna så speciellt stora och jämför sig med Stampen vad de hade i skulder när de begärde en rekonstruktion. Men framförallt skyller han hela situationen på den tidigare ägaren Kinnevik som han menar gjorde en så kallad poop and dump på hans bolag när de köpte Metro och fuskade med siffrorna. Han menar också att en tidigare nyckelperson i Metro fick betalt av Kinnevik för att utföra detta. Ager Hansen säger också att han är beredd att driva process mot Kinnevik hela vägen till domstol. Vi fick ett arv från Kinnevik och det är orsaken till att vi sitter här är att Kinnevik gjorde en så kallad poop and dump på Kustos och de dolde de faktiska omständigheterna. Och vi blev sittande med ett negativt kassaflöde som de var medvetna om. Och som de flyttade på oss om omstruktureringskostnader som de inte upplyst om. Hur kraftiga neddragningar kan man vänta sig? Hur mycket alltså, beräknar du nu att man måste behöva spara på personal? Det är ett beslut som vi tar när bolaget är i rekonstruktion. Det är inte ett beslut, vi har inte fattat någon beslut om någon nedskärning eller någonting. Och när kommer personalen få sina löner? Vi har uppgifter idag på att man inte har fått sin lön utbetald idag. Bolaget går i rekonstruktion och då kliver den statliga lönegarantin in. Och jag räknar med att det är en process som borde ta en vecka. Mm. De är arga och de är ganska upprörda över det här med lönerna. Man tycker att man kämpar hårt och alltså, sliter. Ja. Vad vill du säga till personalen? Nej, men alltså, det är ju väldigt beklagligt hela situationen. Och den jag är mest upprörd på är ju Kinnevik som har satt personalen i den här situationen. Kinnevik tillbakavisar alla påståenden om oegentligheter. Vi är trygga med hur processen gick till och att Kustos hade tillgång till all tillgänglig information för att korrekt bedöma den finansiella ställningen i Metro. Det skriver kommunikationsdirektör Torun Litzén i ett mejl till journalisten.